Ja, hej allihopa! Singborg här för att göra ännu en recension. Den här gången så tänker jag göra en recension på Masterpiece Red Alert. Eller Transformers Masterpiece MP13 om jag inte misstar mig. Eller MP12. Red Alert. Men ni ser ju han själv där i bakgrunden så jag ska väl inte hålla på att tjorva på allt för länge. Red Alert är ju förstås en brandchefsbil. Och eftersom att han är en brandchefsbil så är det ju ganska passande att han har jobb som säkerhetschefen för Autobotterna. Och vad det innebär är att han är väldigt insatt i säkerheten kring Autobotten och är väldigt mycket det här att allting ska vara 100% säker innan han gör någonting. Därför är Red Alert lite grann av ett nervvrak om man säger som så. Om det inte vore för hans polare Inferno så skulle han nog, ja, braka ihop ganska mycket själv. Fast Inferno har ganska svårt att stå ut med Red Alert eftersom att Red Alert hela tiden är att åh, har du kollat det där? Är det här 100% säkert? Är det här säkert? Är det här säkert? Är det här säkert? Åh, gör inte sådär, det är inte säkert. Så att ni fattar, Red Alert är ganska enerverande som person. Så att man kan säga att den personligheten har han väl haft i både tidningarna och i Generation 1-tv-serien förstås, som den här figuren är baserad på. Sen när det gäller Armada så hade han ju inte alls samma personlighet och han var lugn och samlad utav sig. Fast i Armada så skulle han egentligen heta Ratchet, så det kan ju förklara varför den Red Alert inte hade någonting att göra med Generation 1 Red Alert. Så jag antar att jag inte ska gå in så mycket på de versionerna eftersom att de har som ingenting att göra med den här Red Alert. Jag ska försöka hålla mig till dem som, hur ska man säga, når Generation 1-versionen så nära som möjligt. Hur som helst, vi har ju den vanliga Generation 1-versionen som är baserad på Diaclone-modellen. Egentligen tror jag den är baserad på Diaclone Sideswipe som sen fick Sunstreakers saftblandare. För när själva Diaclone-serien började så fanns det en Sunstreaker-polisbil som hade samma saftblandare som Red Alert fick när han kom med i säsong 2 i Generation 1-serien. Så jag tror de tog lamporna från Diaclone Sunstreaker och bytte över till Sideswipe och så fick de Red Alert-modellen. Men mer eller mindre, han är bara en ommålad Sideswipe med saftblandare på. Och i Generation 1 så hade han faktiskt inte ett rött huvud som han hade i serien utan han hade svart precis som Sideswipe. De orkade aldrig måla om huvudet på han. Och det var väl så tror jag i alla versioner. Eventuellt om det kom ut någon nyutgåva där de fixade det där problemet. Men annars så har han alltid sett ut som han gjorde i Generation 1-leksaken. Nu på senare tiden så har det ju förstås kommit ut Generations Red Alert. Men den var ju lite grann av en flopp. Och den också saknade det där röda speciella huvudet som Red Alert hade. Och jag vet inte, hade en hel del kvalitetsbrister om man säger som så. Det var som att efter ett tag så började Sideswipe-molden, alltså den modellen, bli sämre och sämre för varje gång de gav ut den. Det var antingen problem med benen eller så var det problem med armarna och så vidare. Så det bästa valet folk hade var väl att köpa Henkei Red Alert, fast den var ju ganska dyr som de flesta valde att gå tillbaka till Armada-versionen eller G1-an. Men nu behöver ni väl inte göra det eftersom ni har den här. Och han står ju lite långt bort, det vet jag ju, men ändå, jag tror ni ser han ganska bra. Här har ni då Universe Classic Sideswipe. Och vad kan jag säga, han är väl i en hyfsad storlek jämt emot Classic-figurerna, den här Red Alert. Även fast han står på sin lilla fotpall där borta så tror jag ni ändå ser ganska bra vilken storleksskillnad det är mellan dem. Alltså det är inte så stort. Som ni ser, det är bara ett snäpp upp så. Kanske lite bredare men annars inte mycket. Så jag skulle kunna säga att de kan passa in i klassiksamlingar helt okej. Men det är ju upp till en själv. Medan som ni ser på den här så Sideswipe, alltså Classic-modellen, den har problem med armarna. Och Sunstreaker har problem med benen. Så för er som vill byta upp så kan det här vara ett bra alternativ. Hittills så har det bara släppts 3 modeller utav just den här molden. Alltså den här figurmodellen.
Och det är ju förstås Masterpiece Sideswipe som jag tror är MP11, jag är inte säker, jag kan ha fel. Och Red Alert här. Och en gul version som heter Tiger Tracks. Tyvärr så har de inte gjort Sunstreaker-modellen eftersom att Sunstreaker hade en annan bakända än de här andra hade. Så därför har de inte släppt den än, för de kan inte bara måla om den utan de måste bygga om bakändan också. Och det blir väl för jobbigt för dem, så därför bara målar de en annan version och kallar den för Tiger Tracks. Vilket jag tycker är lite billigt, men nåja, jag ska väl låta dem få komma undan med det. De har ju släppt Soundwave, och de kommer ju släppa Prowl, Blue Streak, eller Silver Streak, och Smoke Scream, så de har ganska många Japan-modeller på gång. Takara alltså. Sen kommer ju förstås Hasbro att släppa dem, som de gjorde med sin Thundercracker-modell och så vidare. Men, innan jag kommer av mig igen... Han passar också bra med Iger-figurer som Iger Weapon Specialist. Eller Ironhide som jag tänker kalla han för. Det andra namnet är så korkat tycker jag. Och på tal om Masterpiece-modeller, här har vi... är det här MP12 eller är det MP13? Jag är inte säker. Men jag vet i alla fall vad han heter. Så det är ju förstås Starscream. Starscream är ju förstås lite högre än Red Alert, men det är väl ganska väntat med tanke på att de brukar vara lite högre än Autobotarna, Decepticonerna. Så att det är spot on. Båda ser ut som i tv-serien och båda har bra med rörelser och är lätt att förvandla jämt emot de gamla Masterpiece-modellerna, så att jag tycker det är kanon det här. Jag ska ta fram han lite närmare så ni får ta en titt på han. Tyvärr så har jag inte tagit med mig all hans tillbehör, men jag kan i värsta fall hinka upp några ritningar eller så, men jag tror inte ni är så intresserade utav det. Hur som helst, här har ni hans vackra huvud, som för en gångs skull är omgjort så att det ser ut som det gjorde i showen. För att annars brukar de bara ge han Sideswipes huvud, och Sideswipes huvud ser ju ut så här. Så... det är kul att de har ansträngt sig och gett han ett nytt huvud. Det finns också ett par elektriska grejer man kan sätta på hans huvud på grund av ett avsnitt som fanns i generation 1. Då Red Alert fick en form av huvudskada som gjorde att det blixtade från hans huvud. Så då kunde man sätta dit ett par sådana här plastblixtar här på huvudet för att ja, påminna en själv om det där avsnittet. Jag tror det hette någon med Betrayal eller Traitor, jag minns inte riktigt vad det var, men det var från säsong 2 och ja, Red Alert fick knasig bas och gick med Starscream för att han trodde att Starscream var hans vän och skulle då ge igen på Inferno för han trodde att Inferno hade bedragit han. Så det var väl ett ganska kul men ändå extremt avsnitt. Och det är därifrån de där blixtarna kommer. Annars är det väl inte så mycket annat tillbehör till Red Alert. Vi har ju hans klassiska pistol. Som ser ut precis som Sideswipes pistol. Så det är väl ingen skillnad där. Samma sak med axelvapnet. Det är precis som Sideswipes axelvapen. Bara det att färgerna är lite annorlunda. Jag vet inte. Det är väl inte så mycket att begära från de här snubbarna egentligen. Här har ni ett omgjort Lambo-märke. Syns kanske inte så bra. Det är väldigt litet. Ska se om man kan zooma in. Kanske inte. Nej, det gick inte att zooma, men det ska först säga ett Lambo-märke. För han är ju förstås en Lamborghini Countach. Den gode Red Alert kan ta av hans vapen. Vill man inte ha vapnet där kan man alltid köfsa upp det här. Så slipper man hålla på med det. Bra med förrådsutrymme. Och hans händer är precis som på en Alternator. Du kan röra dem alla samtidigt, eller så kan du... sära på fingret. I alla fall så har det gått. Nej, han kan inte sära på fingret. Glöm vad jag sa. Det ser bara ut som han kan sära på fingret. Alla fingrar är fast. Gjutna i varandra. Så att han kan bara göra så här. Lite tråkigt men okej. Okay. Och det är samma sak på den här handen. Alla rör sig samtidigt. Jag hade hoppats på lite mer, men okej. Han har också rörelse i midjan som kan fara ett helt varv runt. Hans höftskynke kan fara upp för att ge benen mera rörelse. Och benen har ju rörelse utåt och bakåt
då. Jag tror, nej, de går inte att röra på sig, glöm det. Och så kan han ju böja på knäna, ganska rejält. Sen har han lite rörelse i fötterna. Och en häl som går att fälla in. Och så har vi de här grejerna som man får se upp med lite grann. Det är bara att se till att inte ha dem i vägen när man rör på han. Och huvudet rör sig upp och neråt och sidan och framåt och bakåt. Jag tror det inte är så mycket mer att prata om. Hans rygg kanske hade behövt vara bättre ihopfälld. De här grejerna skulle behövt gå in lite till. Men, nåja, det är inte så mycket bakåthängande skrot på han. Om jag får säga det själv. Sen så kan man alltid ta av de här axelvapnet som har ett fäste där. Och har ett fäste här också, ifall man vill byta plats på vapnen. De kan man ta av och sätta fast i biläget. Sådär. Då har man grejerna helt och hållet gömda där bak i. Så hur du än vrider och vänder på det har du alltid någonstans att heva allt extra skrot som du inte vill ha framme. Förutom sina vapen som man kommer med så kommer man ju också med, ja, kartong och det där blixtgrejset, men också sitt, ja, Japanaktiga kort om säkerheter och reklam och så vidare. Eftersom att det här är ju förstås en Takara-modell, inte utav Hasbro. Och sen kommer man med sin instruktionsbok. Och här har vi Lamborghini-märket. Ganska snyggt, va? Han heter MP14, så där har ni rätt nummer för er som måste veta exakt vad han har för nummer. Och hans instruktionsbok är snyggt gjord. Där har ni den. Lite jobbig kanske med en flygande kamera, men... Det är lite svårt att få till det här. Och här har ni de här blixtrarna jag pratade om. Där har ni bilder från avsnittet där det blixtrar till i hans huvud, sådär. Och här har ni blixtrarna fast i svartvit form. Hur man sätter fast dem. Och där har ni dem, hur de ser ut. Sådär. Inte så speciellt, kanske, men... Kul att veta. Den heter Circuit Trouble, det där avsnittet jag pratade om. Så där har ni namnet på den. Och här har ni ett annat avsnitt. Där man ser att Red Alert är mera grå än vad han är vit. Fast det kan ju ha att göra med att animationsbolagen inte alltid visste vad han var i för färg. Och den heter Particle Beam Rifle. Jaha, det är bara hans vapen. Okej, nej, det är inte avsnitt utan det är bara hans vapen som heter just det här. Så Red Alerts vapen, alltså hans pistol, heter det där. Och här har ni då Inferno som står där. Och Red Alert igen. Och här står det om hans rocket launcher, alltså hans raketkastare. Så det är bara lite sån där nerdfakta för er som isbryer om sånt. Och här har man fortsättningen på hans instruktionsbok. Det här är från bil till robot. Ja, det var tydligen bara det. Annars brukar de ha två. En från robot till bil och så vidare. Men här har de bara från bil till robot. Men han är ganska enkel att förvandla så det är inga problem. Och där har vi han igen. Så det är väl allt jag kan visa om han. Tror det följde med något samlarkort till han också, men jag har inte hunnit få fram allt. Men strunt samma. Låt oss nu komma till det viktiga. Nämligen förvandlingen. Japp. Han är ganska lik en alternator i det att... Eller alternator i det att han är ganska rak på sak när man ska förvandla han. Sådär. Så viker man upp fötterna så... Ska man få till det här? Jag kan ta det sen. Huvuden ska i alla fall göra det klassiska splitten. Och fara upp så här. Huvudet vill jag för mig ska vikas ihop. Ska vi se om jag kan få till det här nu.
Japp, det skulle vikas ihop så. Sådär. Ska vi vika till sidorna så där ska ut och därifrån. Ska vi se om jag kan få till det här nu då. De här grejerna ska snurras runt så fort man får undan den här. Och se nu. Just det, de här grejerna. De ska ju utåt. Det var därför det inte funkade. Den ska vikas ihop så. Och den här ska på något sätt svingas runt. Om jag inte misstar mig. Näpp. Ja just det, nu går den att snurra på den här grejen. Sådär. Så fäller man dit den så. Man lambo ändan där. Ska vi se om man kan få till underredet där. Så. Så lossar man på den här. Fäller ihop den. Ska vi se. Den ska väl hit tror jag. Den verkar gå att röra på. Men det verkar mest vara för den egna läge. Ja, det där gav inte mycket. Så där ska vi se. Jag tror det blir så här någonting. Ja, om vi struntar i det då. Öppna upp armarna här då istället. Där bör man få upp dörren. Ska händerna vikas in här i alla fall. In i själva dörren. Så. Här har vi de riktiga hjulen förstås då. Och så ska vi se om jag kan få till det här nu. Jag tror den där han har lite fel. Så. Så där börjar rätta ut rutorna. Börjar de hamna på rätt plats. En hel del småpeggar här man måste linjera upp. Och den här går förresten att ta av. Ganska kul. Ifall man nu vill sätta dit den på någon annan bil. Vad vet jag. Jag tyckte det var lite småkul i alla fall. Får se. De där bitarna ska svängas utåt. Sådär. Och det där ska vridas på något vis. Sådär tror jag. Och den ska vridas ihop så. Intressant. För att vara en enkel transformer så har jag en tendens att glömma bort hur man förvandlar den. Ha, vi har roligt. Folk måste älska att se på den här recensionen just nu. Den ska väl sitta så där, jo. Perfekt. Ska man svänga in den här. Så där. Den ska komma närmare. Sådär. Dörrarna ska vikas ihop. Förstår inte varför den inte går in. Men jag har vridit den åt fel håll kanske. Nej. Vad konstigt. Så kanske. Nix. Så då. Nu verkar det gå bättre. Ska hjulen komma upp där underifrån. Då det här är fake hjul som är där. Och ni ser ju, de är ju för små. Och så här. Då är det se ut som någonting. Då är det bara benen som är ett HVT kvar. Att jag får upp den här igen. Jag trodde jag hade fällt in den här handen. Japp. Sådär då. Nu börjar det se ut som något. Så, och så här ska den in. Lite trångt, men det går nog. Var det med om värre transformers. Så, och den ska fällas in så där så man täcker över alla ben. Så ska de där ihop. De här ska vikas upp så
så här. Ha. Det här var roligt. Nu är jag bara frågan vad man ska göra med de här fötterna. Just den delen minns jag inte. Så bra av mig att jag inte minns den delen. Som hade att göra med fötterna. Vilket problem. Måste väl på något vis gå in här under. Det verkar inte rätt att man ska köra in dem så där. Den där ska ju sen i sin tur vridas utåt. Kan inte de ligga där? Nej. Så pass rätt. Japp, får se vad som har blivit fel. Japp, det var som jag trodde. De här vita grejerna ska fällas upp så för att de ska bli boostersarna. Alltså luftintagen. Sen de här fötterna, de ska klämmas in här under. Så när man snurrar hela den här sektionen rätt så ska det bli att bakändan på bilen formas. Vilket är lättare sagt än gjort just nu. Ska vi se om jag fäller upp dem så. Ska se. Man kan få till det här nu. Det här borde ju gå, tycker man. Så in i gröten. Här då. Ska de här in. Alltså jag har ju inte mycket att välja på om man säger som så. Och det här är nog det som kan vara jättesvårt att se, men här inuti, just där jag håller fingret, finns det en liten tab som den här foten ska träffa. Och det är det här jag finner lustigt, för att jag trodde inte att den skulle dit när jag gjorde det här första gången, men tydligen så ska den det. Och sen på något vis ska det här, ja, fara ihop. Jag är lika förvånad som dig. Det här kan inte vara rätt. Något måste ha varit fel förvandlat på vägen. Om det är att den här ska vridas runt, men det tror jag ju inte. Nej. Det är sådär helt enkelt. Trångt och fint. Vad härligt. Vore det bara lite trängre så skulle jag nog inte ens hålla på med det här. Sådär. Sådär, nu börjar det hända saker. Hoppas jag. Då ska vi se, de där plattorna ska fällas så. Nu gäller det att rätta upp schabraket. Sådär. Sådär, och den där armen har ju farit helt åt fanders. Jag tror den där har fastnat i något. Ja, foten har inte tryckts in. Så foten ska vara där, den ska vara där. Och så ska man rätta till. Oh. Gud, det är så mycket tabba på den här grejen alltså. Gud. Vad nu då? Har jag inte vridit in åt rätt håll eller vad är det frågan om? Okej. Tydligen är det viktigt att vrida in händerna åt rätt håll också. Och se upp för alla små tabbar. Alltså det är mikroskopiska tabbar på den här saken överallt. Och jag skojar inte när jag säger det. Alltså det är tabbar här. Huh!
Färdigt till slut. Har alla gått redan? Och så stoppar man bara på vapnena där då, om man vill. Och där har ni han. Här har ni en storleksjämförelse med en alternator. Pip! Som ni ser, alternatorn är massiv i jämförelse, så... han kanske inte riktigt är som en alternator. Faktum är att han är mindre. Alltså, han är otroligt liten för att vara en masterpiece-figur. Jag menar, gudarskymning. De normalt sett brukar de vara lite större, men han passar ju bra i... MP, vad är det nu? MP10S Optimus Prime's trailer, så jag antar att det här är en lagom storlek och det här kanske är lite för stort. Känns bara lustigt. För att den här saken kostar omkring, jaha, ska vi säga 300 spänn eller något sånt? 400 i värsta fall. Den här kostar upp på 1000 spänn. Eller 800 kanske. 500 i bästa fall. Det varierar, men hur som helst. Den här är mycket dyrare än den här. I och för sig har ju den här saken mycket mer rörelse. Det kan jag hålla med om. Och den här har lite mindre rörelse och lite mindre med tillbehör och mindre lyxig box. Men ändå, det känns lite lustigt att man betalar så mycket för någonting som är så litet. Jaja. Jag ska väl inte klaga. Jag har länge velat ha en Masterpiece Red Alert, så... jag antar väl att jag är ganska okej med det. Jag tyckte bara att den kunde ha varit lite billigare. Nåväl, den är tjusigt gjord och ser precis ut som en Lamborghini Countach. Förmodligen från 85, om jag inte misstar mig. Det var väl då de började komma med den här vingen. Förut brukar de inte ha vinge på sig, utan mera bara som slätt där bak till. De började väl byggas 72, de här bilarna, om jag inte misstar mig, med sin V12 där bak. Dock så har jag aldrig sett en brandchef som kör runt i en Lamborghini Countach. Inte ens när jag var i Italien. Alltså i Italien, då har de polisbilar som är Lamborghini Countach. Det har de. Och det är lite lustigt. Det håller jag med om. Men jag har aldrig sett en brandchef som kör runt i en Lamborghini Countach. Om ni undrar varför italienska polisen har Lamborghini, så är, har det att göra med att många italienska skurkar kör runt i såna här bilar. Och de är ju ganska snabba, så då är det bra om polisen har en bil som är lika snabb så att de kan stoppa dem. Ni fattar vad jag menar, va? Snabb skurk, snabb polis. Det är ganska enkelt. Och för er som inte vet vad en brandchef är, så är det den som är, hur ska man säga, chefen över gänget. Han kontrollerar så att byggnader är säkra. Han kontrollerar hur branduppdraget går till och han kontrollerar diverse saker. Och därför behöver han bara ha en lite mindre bil. Oftast brukar de ha Volvo kombis eller något sånt. Och de har saftblandare för att snabbt komma ut till platsen. Men de brukar då aldrig se ut så här. Medan en brandchef är ju lite grann som en vaktmästare, om jag får säga som så. De kontrollerar. De kollar så allting är som det ska. Det är därför de heter brandchef. Ganska enkelt. Det är inte alltid de far ut på uppdrag förstås. Men kort och gott, en brandchef är som en vaktmästare. Och det är väl allt jag kan säga om den här härliga figuren. Jag kan hålla på och leka med den hela dagen faktiskt. Den är så snygg alltså. Problemet är att de här är inte så bekväma att köra i. Jag menar, jag vet inte om ni ser det, men de har bara det där lilla som bakruta, vilket gör att du har dålig sikt när du ska köra bakåt. Och de där backspeglarna hjälper inte så mycket heller. Plus att du ligger jättenära motorn, så du hör motorn ganska gött i de här. Så, vacker bil. Skön att köra med om man kör rallyn, men inte så skön att köra med till vardags. Och Red Alert är ju inte heller så skön att ha till vardags, så nu har jag väl sagt allt jag kan säga om den här figuren. Så där är Simborg, som tackar för att ni har stått ut med den här långa recensionen, och önskar er en trevlig dag. Hej då!